varför kan man dela av den I två delar? Oj. Varför kunde man dela av den I två timmar tills... Oj, vad jobbigt. Ja. I samma plats jag tidigare. Nej, de bryr Thank you.
Ja. Ja, vi har för innevarande så trevligt. Thank you.
Men var det då 57 av den T-centralen i Gamla stan? Då är det där för vindprovinsen mellan den södra och den norra. Det är väl... Ja, jo, nej, det är inte nu. Eftersom man är nu uppe i åren, nu, ja. Man liksom, nu får man ju attacker till. Ja, precis. Eftersom man är uppe till Västertorg. Mm. För då var ju spårvagn 14 och 17. Precis. Den gick ju kontroligt med skramp där vid telefonplanen ungefär. Ja, just det. Ja, utanför L.M. Eriksson. Ja. De fick ju flytta ut hela spårvagnen ut på gatan. Mm. Eftersom de byggde ut hela tunnelbanan. Men det var ju helt annorlunda. Men, ja, just det. Utan det gick ju liksom mera över. Det var ju någon som en viadukt. Mm. Och de schaktade ut hela den så att så vet det var upp den där rampen och så över in och sen på Korsvägen. Du vet det, innan bergen. Ja, ja. Och jag menar, den stationen, den finns ju inte. Ja, men du kan, om man åker tunnelbana så kan man se själva fragment av själva den här bron som man var på över. Någonstans idag då? Ja. Och går den här idag? Det här åker normalt nu. Ja. Ja. Jag har först en del. Försöker ni väl inte skatta upp dem? Jo, får ju först fyra.
42. 42. Ja, det gick ett skål. Och sen hade vi upp till 747. Jag gick upp till Musk. Tryckte på trampan och så tog till dörrarna upp. Det var som en mekanik istället för. Minns du de här också? Nej, så ung. Än så gammal är jag inte. Samarbetsavtal sen, där Scania utvecklade motorerna medan Mack stod för växelmotorerna. För att man upptäckte ju att den här gamla åttan som sitter här bak var vida överlägsen deras dieselmotorer. Ja, vi bytte lite väsen för att ta skolket framifrån. Det är ledande till de som har jobbat. Min pappa
Det är